I wonder where you are. Hope it's not too far. When will we meet? The smile on your face, just like the old days, your beautiful heartbeat. You gave me a good start. You gave your heart, I'll never lose that part. I think you hear me, I think you're right here. That's why I have no fear. I wish you could see that I'm okay. Your words, they took me far. I wish you could see that I'm okay, that I am moving on. Can you see me? Can you see me? I still remember, sat on your shoulders. I was too tired to walk. Laughing together, spring Sunday weather, I scream and just small talk. I wish you could see. I wish I could see that you're okay, waiting there for me. I wish I could see that you're okay. Please just let me know. I wish I could. Vi klappar så här lite försiktigt. Här. Ja. Sån stämning det blev här. Oh. God morgon, välkommen Krista Siegfrids. Och tack till Ben Bergman också på gitarr som gick iväg där. Är någon som går rakt? Det här går bara så rakt in i hjärtat. Ja, jag är helt... Tack att du öppnar dig på det här sättet. För det är ju verkligen det du gör. Ja, jag tror att det är för att jag känner att jag måste prata om det. Mm. Det här att min pappa dog, det var 15 år och... Jag tänker på honom så mycket än liksom, hela tiden. Och den där smärtan, liksom, den går aldrig om. Men man kan lära sig att leva med sorgen. Och det hjälper mig på något sätt att skriva låtar om det. Och jag är jätteglad för att den här låten har fått så bra respons. Just som du sa, att,
att den berör. Men det är säkert för att många kan känna igen sig. Många har ju mist någon nära. Så då kan man relatera till sången. Mm. Ja, alltså det här är ju på ett sätt känns som det är ganska långt ifrån det här som man kanske så allmänt skulle förknippa med så här, dig och show och liksom more is more och, ja. Och ding dong. Men ja. Det här är liksom lite det är en annan sida av det kan man säga. Ja, men ingen människa är ju bara, det är ju ingen som bara har en sida. Det är ju klart man har ju, jag älskar att göra show och jag gör oftast glad musik för att jag själv ska orka med vardagen helt enkelt. Alltså jag tycker om att göra sån här crazy glad musik för att det får mig på bra humör. För jag kan säga att det är jättetungt att skriva såna här låtar. Mm. Det är jättejobbigt att gå igenom den här processen. Jag var grät i studion säkert 2 veckor i sträck med min producent Erik Nyholm. Och liksom, nu ska vi banda och jag sjunger 3 ord och så här, liksom, att det är en ganska tung process. Så man skriver ju hellre glada låtar. Mm. Men att det, sånt här måste också få komma fram. Och det är roligt att folk får se en ny sida. Mm. Var du nervös för att den släpptes, den här singeln, på något sätt? Ja, jag var det för att den är så jättepersonlig. Mm. Och just att hur ska folk ta till sig den här. Och den är så känslig för mig så jag orkar inte höra på om någon hatar den här låten. Jag orkar inte höra kritik om den här låten för den betyder så mycket för mig. Den är så nära så att därför är det extra känsligt. Den inger ju så mycket hopp den här låten på något vis också. Och det är det jag vill att den ska göra. Ja, den är ju full egentligen utav positiva budskap. Exakt. Och det är ju det som gör att jag blir helt ställd när jag hör det den här. Det måste finnas hopp. Ja, men absolut. Och det känner man ju verkligen när man hör den här låten. Men du skrev den här låten för ganska länge sedan, om jag förstod det rätt. Det var förra våren. Okej. Okay. Ett helt år i princip. Ja. Den här låten kom ändå ganska snabbt. Mm. För att det liksom... Ja, det är ett ämne som... Jag har ju skrivit många låtar till min pappa, men den här var den låten som kom nu på mitt album då. Mm. Är det någon speciell situation som gjorde att själva låten föddes? För att säga, I wish you could see me och så vidare. Det här, finns det någon specifik situation som det liksom handlar om eller är det mer allmänt? No, det är det jag tänker just nu och speciellt nu. För jag har varit med om så mycket. Vet du, Eurovision och min första skiva och det har hänt så otroligt mycket. Och jag blir så knäckt då han inte är här, vet du. Han borde ha fått se det här och han kanske ser det ändå. Mm. Men att jag tror att det var därför det var viktigt att skriva den här låten, för jag verkligen tänkt på det jättemycket. Mm. Just det. Men han är ju här. Exakt, det är det jag sjunger i låten också. Han är också i mig och vi är väldigt lik varandra på många sätt. Mm. Så det känns ju bra. Mm. Mm. När du nu säger att det är så mycket som har hänt sedan Eurovision och Ding Dong och Morris Morris, alltså, har du ens kunnat smälta alltihopa? Inte riktigt, för jag har inte haft någon semester, jag har inte haft någon ledig tid att reflektera över allt som har hänt. Och jag är en sån där person som att jag kör 110% huvud före hela tiden, så att jag hinner liksom inte, jag har inte hunnit göra det helt ärligt, men jag tänkte att jag ska göra det nu. Jag har semester över julen, jul och nyår, så då har jag tänkt att jag tror man faktiskt behöver det, man behöver komma bort och då kommer säkert allt att... Äta skinka och meditera. Jag ska äta skinka, sola, för jag ska också åka till värmen och meditera lite. Men jag behöver med det. Berätta mamma, jag brukar göra på julen. Ja, jag vet. Men det har varit, gått så snabbt och varit så tufft tempo på hela tiden. Så. Men så att man måste lära sig att vara tacksam över det vad man faktiskt har åstadkommit, det vad man har gjort. Det är så lätt att man bara kör vidare och liksom inte är tacksam. Mm. En annan sak som du också är aktuell med förutom då skivan och nya singeln och så vidare så är ju det att du syns på tv och Voice Kids handlar det om då. För att komma in lite i stämningen så kan vi ta och kolla lite på ett klipp från den här tv-programmet. Yes. Perfekt. Men Benjamin, jag tycker att du ska komma till mitt team. Vad säger du? Benjamin. Vad säger du, Benjamin? Nej, Benjamin, nej. Jag har nyckel till allt. Kanske du kommer till mig ändå. Du kan välja. Jag tror att jag skulle vara din bästa coach. Vet du, så kan vi prata svenska. Benjamin, come on. Kom nu! Benjamin. Okej, jag väljer Krista. Yeah! Yeah! Det är så mild övertalande. Ja, jag har försökt med allt.
Ja, du har en bra övertalningsförmåga, märker man i alla fall. Jep. Mm. Jag tryckte på den rätta knappen, hans modersmål. Just att du kommer till mitt team kan vi prata svenska, vet du. Så jag tror att det var det sen. Det var det som avgjorde, bra trick. Det här, men alltså det här handlar alltså om Voice Kids, det är en talangtävling för barn i det här fallet. Mm. Alltså påminner mycket om de här andra, The Voice of Finland och Idols och så vidare. Men ja, här är det barn det är frågan. Hur känns det nu att sitta på andra sidan? För du har ju själv deltagit i flera sådana här liknande format som tävlare. Men nu är du domare. Det känns häftigt. Det känns lite sådär att the circle is closed, vet du, att jag börjar där och nu är jag tillbaka där, men på andra sidan. Det är klart att det känns häftigt, jättehäftigt. Mm. Du har ju alltså redan, det har gått en tid redan det här programmet, men du har ju redan blivit känd för att ni sitter på de här stolarna, men du hålls sällan på den här stolen. Nej, alltså jag blev så ivrig, vet ni, det är någonting som är så otroligt häftigt med att ett litet barn sjunger fantastiskt bra och sen bara det verkligen har världens karisma och bara utstrålning som man bara blir bländad. Alltså det är så häftigt. Mm. Och det är jättesvårt att inte vara ivrig då sen. För jag är sån där att om jag får felis så då får jag felis på riktigt liksom. Då finns det inget stopp. Mm. Sen är du tävling. Jag vill ju vinna. Jag vill ju ha de bästa barnen i mitt lag. Okay. Ja, så det är liksom, det är allvar. Alltid är jag med och tävlar jag in all in. Vad är det du letar efter hos de här barnen? Vad är det som du säger att när du får felis då får du verkligen felis? Vad är det där speciella? Kan du sätta fingret på det? Men det är ju ganska svårt för att du sitter med ryggen mot. Så att det är svårt att veta att ha den här som sjunger där nu grym karisma. För du ser ingenting. Men du hör ju att rösten är bra. Och sen brukar jag liksom, det är alltid någon, det är konstigt att förklara, men någon slags känsla, vet du. Får jag någon känsla av den här rösten? Vilket mode har ni? Och sen kan man ju också märka på publiken om de börjar liksom hurra, ja, då märker man. Nej, jag ser inte dem, men jag hör dem. Okay. För de sitter också bakom. Så jag märker att går publiken crazy, vet du. Då vet jag ju att okej, nu är det någon som har någon show där. Nej, nu, det här måste jag se, liksom. Jag har fått jättefina barn till mitt lag. Och de sån här roliga barn med personligheter och sånt. Det tycker jag är häftigt. Mm. Hur lätt eller svårt upplever du det alltså, när det ändå är fråga om barn? Mm. Och det är en tävling. Alltså, man kanske måste vara lite så här försiktig med att det inte blir allt för allvarligt för deras del. Så är det ju. Men det är liksom den där spiriten är jättebra i den här tävlingen. De hjälper varandra, de kramas, klappar varandra och hejar på varandra. Och det är mer så där roligt. Det är nästan som att de är på läger, vet du. Man får nya kompisar, man får lite gratis glass och det är liksom en grym feeling. Att det är faktiskt inte någon jobbig tävlingskänsla där, utan det är mer roligt. De är ju jätteglada. Tänk att de får vara med i tv, det är ju häftigt liksom. Mm. På tal om det här så kan vi ju nämna också, du är ju också med som domare i den här kanalens motsvarande satsning kan man väl säga, MGP. Ja. Jag har blivit domare nu. Ja, så du är liksom... Jag lägger ner min musikkarriär och så börjar jag vara domare hela tiden. Och den går av stapeln visst nu på lördag. På lördag. Mm. Så det ska ni ju alla titta på. Det här. Jag var ju programledare själv tidigare också, ligger med i mina hjärta. Men det här, så att domarkarriären är i full gång här. Får se var du landar. Vi får se. Men det är roligt att coacha de där barnen och speciellt om man känner att man har någonting att ge åt dem, för att de är jätteduktiga, de är som oslipade diamanter, men ingen av dem har ju så mycket erfarenhet av att uppträda, speciellt inte på någon sån där stor scen, så att det vad de behöver är egentligen bara att någon boostar dem och ger dem självförtroende och sådär, för att de är såklart nervösa. Tack för att du kom hit, Krista. Och vi kommer att få höra en låt till ännu med dig här i slutet av sändningen. Yes. Så det här stanna kvar tills dess ni som tittar. Vi ska fortsätta här och alldeles strax får vi in vår ekonomipanel. Då ska det handla om livförsäkring.